Varning. Denna video är vinklad. Ta allt med en nypa salt. I vissa mätningar lockar vi fler kvinnor än vad Miljöpartiet, Vänstern och Fi gör tillsammans. Inte procentuellt, det är mängdmässigt. Naturligtvis, det är klart att vi lockar fler kvinnor. Det är bara att titta på olika opinionsmätningar. Det är någonstans visar ju vad svenska kvinnor faktiskt tycker om vårt parti. Till skillnad från Fi som faktiskt inte ens sitter i riksdagen. Och jag förstår faktiskt... Ja, ni kommer aldrig in, tro mig. Men jag förstår inte riktigt poängen. Alltså, vi är ju ett av de få partierna, bara som ett exempel, som i Sveriges riksdag har lagt fram flera förslag på straffskärpningar för till exempel våld som där kvinnor utsätts för olika former av sexuellt våld till exempel. Jag har själv presenterat ett stort åtgärdsprogram med en rad punkter som skulle definitivt förbättra situationen för kvinnor som utsätts för våld. Samtliga partier har röstat nej. Så att jag menar, det är inte sant, det där är bara trams. Ja, Anneli. Inget trams, jag har egna erfarenheter. Han hade behövt en ordentlig uppfostran. Redan ifrån början så borde han ha lärt sig hur en riktig man är. En riktig man som är älskvärd. Ja, och jag är en riktig man. Och hade jag fått bestämma så kan man ju bara konstatera att man har misslyckats. Så sen har jag tagit en man och lyft ut honom och satt honom i finkan. Och det hade inte hjälpt min morsa att enda jävla dugg, för hon var redan uppryglad. Det kan jag garantera att det hade hjälpt. Forskning visar hur WHO har pekat på gång att det handlar om att hjälpa pojkar och flickor att se varandra som människor. Och det behöver de lära sig. De genusperspektiven behöver de lära sig redan ifrån barnsben. Men det förlöjligar ni, det föraktar ni. Ja, Jimmy fick ju frågan här om könsroller. Genus i mångt och mycket, alltså så som ni diskuterar genus, det är bara trams. Däremot att det är precis varandra, som ni bemöter det som trams. Men vidningar, visstidsanställningarna är uppe på 33% nu. Massor med i äldreomsorgen, där det i princip bara finns kvinnor som jobbar. Ja, låt Rickard svara på det nu. Man får jobba på timmar. Och de som har allra flest timanställda, det är de privata företagen som utnyttjar folk in på bara skinnet. Och dessutom ger dem 2300 kronor minst. Anneli. Ja. Vilken spännande, vilket samtal vi har. Visst är det värt. Ja, men ni har något slags samtal. Men svara på det här med arbetsmarknaden. Ja, och någon sorts samtal är det. Jo, men ibland så tycker jag ni möts. Ja. Är det skillnad? Är det skillnad? Alltså, pratar vi fakta? Ja. Inte en åsikt, det är fakta. Men att se, prata fakta. Alltså allvarligt talat. Vi lär. Vi vill dock sänka från vecka 18 till vecka 12. Vilket en majoritet av länderna i Europa har. Vecka 10 eller vecka 12. Norge har 12, Finland har 12. Det är inga konstigheter. De flesta aborter utförs ändå innan vecka 12. Det handlar bara om en tydlig signal. Och framförallt också att gör man abort innan vecka 12. Då minskar också risken för komplikationer. Och det måste vi också vara... Det är viktigt naturligtvis att ska man utföra den här formen av ingrepp, och vi vill inte förbjuda det, då ska det ske med så lite komplikationer som möjligt. Och det är ju inte konstigare än så. Så att vecka 12, i så fall skulle Norge och Finland vara kvinnofientliga länder. Det är ju inte sant. Det är bara trams. Rickard, jag vill avsluta med...